Jag har liksom vinklat kameran dit nu hur länge som helst. Och då har det kommit något, då har det bara blixtat där borta. Men nu filmar jag dit, då kom jätteblixten där. Vilken sval luft det kommer nu alltså. Detta behövdes, det har varit så otroligt kvavt och varmt och instängt. Så det behövdes rensas upp lite i luften. Men det är läskigt när det åskar. Jag tycker det är så mysigt, men det är också läskigt liksom. Jag står här och tittar. Milla står där inne, hon tycker också det. Nu kommer nog regnet också. Låter som det. Kommer ihåg när man var liten och det åskade. Så sprang vi alltid ut och satt oss i bilen. För då var det så här, i bilen kan inte hända något för det står på gummidäck. Så vi satt, jag och min bror satt alltid i bilen och tittade. Och gömde oss liksom bara, här är vi säkra. Det börjar blåsa också. Och så kommer regnet. Då går vi in. Öser det ner också? Jaså? Vilket väder! Och ni tycker inte det är så läskigt? Ni bryr er inte om oska och sånt. Det är skönt. Du bara chillar. Ja. Jag tycker det är mysigt med oska. Mm. Jävlar vad det regnar. Jag hoppas att alla rutor är stängda överallt nu. Cadillac stänger inte helt. Nej, men det lilla hålet är en fara. Shit! Jäklar vad det regnar på dem. Det är så typiskt hästar, fast när de har ett skydd så går de inte in för de känner sig liksom mer säkra ute helt öppet. Bara för att de vill liksom vara beredda på att kunna springa. Hade jag varit häst där så hade jag gått in och ställt mig i lösdriftsskjulet. Det blir lite mer skydd för dem här. Ja, men nu står alla tre där bara. Belly står där bakom. Jaha, Belly står inte med. Hon bara, jag skiter oh. Vilket. Jävlar vad det regnar alltså. Det är helt galet. Ser inte, jag får öppna dörren. Blåser också. Shit. Jag vill inte ut. Nu kommer jag pissa på golvet, bara så att ni vet. Det har du redan gjort flera gånger idag, så det ska du inte. Jäkla hund. Alltså kolla. Herregud, du har öppnat ett öga. Vad jävlar du är. Åh. Vad himla gullig. Alltså, du har öppnat båda ögonen ju. Titta. Hej Lizzie. Hej, vilka fina bösarna du har. Ja, du trodde. Kolla, den är helt grå. Alltså, jättefin. Dag och välkommen till en ny video och välkommen till en ny dag. Nu har det gått 2 veckor av min semester och jag har typ 2 veckor kvar, lite mindre. Så jag försöker ta vara på stunden och sola lite för igår bara regnade hela dagen. Och idag så blir det sol. Jag måste ta mig ut och samla ihop pinnar, såna här vita plaststolpar så att jag kan gå upp och sätta dem i jätten. Så hästarna kan komma upp på riktigt bete. Men först och främst tänkte jag att jag skulle byta hage för jag har en hage här på bakom bäcken. Väldigt mycket gräs. Jag har inte ens tittat dit. Så såg jag det nu att det är jättehögt. Så att de kommer nu trampa ner mycket av det. Så får väl Bellis kanske gå i en annan hage där hon inte rymmer. Där är en hage rakt över som hon kan gå i. Och nu är det mammavecka. Så nu har jag tjejerna här en vecka. Så vi får se vad vi ska hitta på för någonting. Kanske åka till Skånes djurpark en dag. Eller vi får se, det beror lite på vädret vad man kan göra för någonting. Men jag skulle vilja hitta på någonting med dem i alla fall nu. För sen så, nästa vecka blir ju pappavecka. Och det är min sista semestervecka. Så det är denna vecka vi får hitta på något. Vi får se vad vi ska göra.
God dag och välkommen till torsdag. Vi står utanför Dogman. För vi ska in till min syrra. Men kan du sluta? Vi ska in till min syrra och kolla lite halsband och lite så här. Sen så funderar jag på om vi ska försöka hitta köpa en grind. Så att vi kan sätta grind in på toaletten, så det är lättare att ha hundarna där. För de kissar ju överallt. Men nu då? Har vi hon med oss? Villa? Hallå man! Ser du hur träffa moster? Du träffa? Men sluta! Det var en människa. Vi kanske ska, jag ska kolla se om jag kanske skulle köpa lite mat här igenom nu. Undrar om inte Milla kommer nu. Så som det. Men idag är det skittråkigt väder. Jag tänkte jag skulle rida ikväll. Egentligen tänkte jag skulle plocka ogräs. Men jag ska i alla fall städa. Jag har dammsugat. Jag ska tvätta golvet. Milla ska städa där uppe. Vi måste filma kattbebisarna. Mamma, det är jättestora. Ja, ja, så vi måste ju få med dem också. De var min kompis. Min bästa kompis. På biten. Ja. Det är nog kattsillen där jäkeln. Han tycker inte riktigt om Floyd. Floyd säger han ju till. Floyd är tuff. Tjena, välkommen till en ny dag. Eller är det en ny vlogg? Jag vet inte, för att jag har inte filmat jättemycket innan. Det måste stänga rutan. Så, nu hörs det kanske lite bättre. Vad är vi på väg idag, tjejer? Västerbo. Woohoo! Vi tog så här spontanare. Vi ska egentligen ner till Falsterbo på onsdag med min bestis och hennes töser och Millan. Det är egentligen pappavecka då, men Millan ska hänga med. Bella, hon ska vara med pappa. Men idag får Bella hänga med. Varför? För du följer med idag ju. Eller hur? Milla? I alla fall på väg ner till Falsterbo och vi har kommit till, vi har kört förbi Helsingborg nu. Det är lite så här jobbigt väder, det är liksom, är det varmt, är det kallt, så svettas man, så fryser man. Så att jag har med, alltså vi har med oss tröjor och sånt, men, och jag tog till och med shorts för att det skulle kunna byta. Vadå? Men det händer egentligen inte något speciellt så där fast vi idag. Det är mest bara för att vi behöver göra någonting. Det är min sista semestervecka nu från och med imorgon då, så är det sista semesterveckan. Så att vi får försöka hitta på något. Och så åker ni till pappa ju. Antingen ikväll eller imorgon. Så att jag kände att vi får göra någonting i alla fall. Och då är det ju roligt att åka kolla på hästar. Kanske shoppa lite. Se om vi hittar något roligt nu när jag och Donna har kommit igång. Mamma. Mm? Skylten? Mm. Nu har vi stannat till McDonalds och ska köpa något litet käka och gå på toa så, för det är alltid bäst att göra innan man kommer fram till Falsterbo. Låste du din dörr? Nej. Lås din dörr. Sen är det så krångligt att gå på de toaletterna där. Det är lika bra att få gjort det innan. Ja, men jag vill vara där. Ja, men inte nu. Nej. Okej, då kör vi vidare. Så, jag är försiktig. Bra att du hjälpte henne, gumman. Vi var precis på väg in, så började det regna. Så nu har vi, oj nu regnar det ännu mer. Vi har gömt oss här inne. Jag var inne och kissade också. Så ungarna står där ute i busken och jag står här inne och skyddar oss från regnet innan vi går vidare. Jävlar, det kommer mycket regn nu. Åh, satan också. Vad är det? Ni står här, du Bella på dig. Ja. Äh. Jag gömmer hon. Gömmer du henne på regnet? Ja. Bara för du har regnjacka. Var nu försiktig. Nu går vi in på Falsterbo. Ja. Ska vi gå in på Falsterbo? Horse show, ja. Oh, herregud. Vilket skit. Så, nu är vi på G igen. Fast, nej, det kommer fortfarande lite. Bara säga att när jag plattar min lugg och det regnar på den så blir den lockig igen. Nej, jag måste upp med luvan igen. In med håret.
Är du blöta? Vilken tur att vi ändå hann in här under. Så vi kan stå och få lite skydd. Så, nu så. Slutar det regna. När vi går ut går vi till de hästarna. Ja. Jaha, vad gör vi nu först då? För att jag vet att det var någon som började klockan 2. Om vi ska gå och sätta oss och kolla lite först. Innan vi går och hoppar. Ska vi göra det? Mm. Så då fick vi hoppat lite direkt. Strumpor. Men vi får gå och sätta oss och kolla på någonting nu först. Vill du kolla här först innan? Det är också högt. Hej! Fortsatt med lite av svenska. Det är den andra omgången och först ut här har vi då Billons ridklubb. Deras första ryttare heter Irma Holm, rider Step Dance for... Nu går vi på ett litet shoppingvarv. Se om vi hittar något kul. Ja. Vi satt oss och kollade lite framhoppning. Det var inte bra shopping år alltså. Jag tyckte det var jättedålig shopping. De var inte alls mycket billig. Det var inte de butikerna som jag brukar kolla i vad. Så att vi får se. Det kanske inte blir så mycket shopping. Vi ska hit på onsdag med så att jag kan ju handla då. Jag kan kolla läget idag och så handla på onsdag. Fina de var. Den är jättefin. Jag börjar trosa på mig. Nej, det har du inte. Du har shorts. Nej. Jo. Det är trosa. Nej. Vadå, vad ska du göra? Titta på sidan. Ja, tur att inte hästen rör sig då. Nej men... Vänta på örat. Jaha. Vi gick förbi Arkenso som hade billiga tecken. Kolla vad jag hittade. Ett vintertecken till Vilda. För 100 spänn. Skitstort. Och ett... Det var 200 eller 150. Och så hittar jag även en XL-sele på 50 spänn. Så blir det ju. Så. De passar Vilda. Så det är bra om man åker till Falsterbo så man kan köpa 100 ja. Kommer ni att ta dig, Vilda? Nu spring inte. Gå fint. Sista gången när de hoppar. Villan, hon vill se Filip sitt så. Ja. Ja. Så att vi sitter och väntar sen efter det så tänkte jag att vi kör hem. Ja, och äta glass. Ja, så ska vi köpa glass på vägen hem.
köra hemåt. Bella, hon är väldigt trött. Nej. Oh, det är hon. Jag blinkar inte. Blinkar du inte ens? Okej. Okay. Vi ska köra hem i alla fall. Kör in och köpa en glass på vägen. Något att käka. Sen är det bara hem och fixa alla djuren. Fick så himla härligt väder nu. Efter att den här regnskuren kom så blev det jätteskönt. Alltså helt perfekt väder. Det är liksom inte så här varmt och svettigt utan alldeles lagom. Så här är bilen. Ska vi se. Väskan. Nycklarna i väskan. Jag är trött. Är du trött? Ja. Okej. Okay. Men var det roligt då? Ja. Förutom att du inte fick rida på den där. Att jag inte fick en bild med Filip. Hon ville ta en bild med Filip. Men vi tar din en gång. Och Bella, har du tagit på bälte? Nej. Ta på dig bälte. Jag kan inte. Nej. Så. Shit, vad varmt var i bilen. Ja, så då rullar vi. Oh jävlar vad det rök. Min bil läcker i olja så det ryker olja. Men då kommer vi inte ut här, kommer jag på. Vi får köra över detta. Då rullar vi hit med våra kompisar på onsdag igen. Hon har typ hoppat och dansat och studsat och klättrat och... Fast det gillar jag att göra. Jag vet att du gör det, men man kan inte göra det när man sitter bland folk. Det är jättemycket folk och de tycker det är större när de hoppar runt och låter hela tiden. Nu har vi en och en halv timme hem. Så vi vill hemma till... 4-6. 7:30. 8:00. Där någonstans.